Det här, fetved. Hej! Välkommen till kanalen Var redo. Nu är jag äntligen ute i skogen igen. Och jag har tagit med några vedkök som jag tänkte snacka lite om. Och det här största av dem, det är ett BioLight Camp Stove 2. Sen är det ett Lixada Wood Gas Stove, tror de kallas. Sen har jag en Bushcraft Essentials XL Stove Titanium. Kanske inte heter exakt vad jag skriver ner vad de heter. Här är en Lixada, enklare variant. Och också en Bushcraft Essential med det längsta namnet. Så jag tänkte börja så här så man ser hur de ser ut när de är ihoppackade. Den här tar ju störst plats. Den här är ju rund och sådär. Men inte så hög. Och de andra, det är platta paket. Och sen här med ett par kokkärl och en stekpanna också, en jägarpanna bara för att ha något att jämföra med när man sätter dem på då. Ja, men jag tar och packar upp dem här och förbereder för lite eld helt enkelt. Här har vi en kaffepress med. Här är ett kokkärl på 1,5 liter. Det är faktiskt väldigt effektivt. Lock så här. Här till kaffepressen. En plastbehållare, man ska säga. Här är själva köket. Och det består av en brännkammare. Och sen är det en fläkt. Peta ner de här grejerna så att de inte blåser bort. Så där ser den ut. Sen har vi den här Bushcraft Essentials. Det här är en extra stor grillplåt som jag aldrig använt. Sen finns det en normalstor grillplåt. Den har jag använt som bakplåt i kokkärl modell 40. När jag bakat och gräddat gorbis i den. Och det här är själva köket då, eller vedköket. Och det är nästan inga lösa delar utan man bara viker ut den på det här sättet. Och sen finns det de här kokkärlstöden som man monterar på så här helt enkelt. Så jag blev rätt där. Så. Sen har vi det här Lixada. Jag har inte använt så mycket.
Det är lite fler delar. Ska vi se om jag minns hur man gör. Jo, det är så här. Den ska ner här. Det är själva brännkammaren. Och här är det dubbelt. Så att här går rökgaserna upp. Ska se. Den ska stå sådär. På det sättet. Här om man vill köra med fast bränsle eller gel. Kan man ha den i då. Annars så har man den här över och ställer kokkärlet på. Det är lite billigt det här alltså. Jag testade det förut och jämfört med det köket och det här brinner effektivt. Det här brinner effektivare med fläkten på. Men skulle fläkten vara avstängd så är det här effektivare eller minst lika effektivt eller effektivare. Sen har vi ett enkelt Luxada kök här eller vedkök. Här man kör fast bränsle eller gel. Och när jag köpte det här, då fick jag en del som var fel eller felskuren. Så det gick liksom inte att sätta ihop. Och de vägrar skicka ett nytt ifrån Wish tror jag det var. Jag beställde via. Så att jag fick böja till en del själv här då. För att det skulle funka. Ska vi se om jag kommer ihåg hur man gör. Så bör det vara. Som ni märker så är det här lite omständigare att hålla på och mäcka ihop när det är såna här lösa delar. Därför så föredrar jag den här varianten som bara att vika upp. Men nu då ska jag väl vara väldigt nära tycker jag. Nähä. Om du tycker att det här ser omständigt ut så är det precis därför att det är omständigt. Och det är kanske därför som jag inte använder det här så ofta. Jag känner på mig att det här kommer vara sista gången. Sådär. Felskuret här alltså. Så att jag fick böja till det lite på egen hand. Så nu sitter det ju typ nästan ihop i alla fall. Och här finns det inga stöd över. Så att det här gäller att man har ett kokkärl som är bredare än så här då.
Typ en stekpanna funkar ju bra. Åh. Ska det vara så här? Kina sopor. Så, den här gången gick det lite smidigare. Så. Ja, vi har den här också. Den minsta utav dem allihopa. Det är också lite plock med, men den brukar vara enklare. Så jag flyttar upp det där ett snäpp. Där. Den håller ihop av sig självt, vilket är bra. Skulle man ha ett pyttelitet stöd här uppe så, eller kokkärl, så kan man ha den här över. Jag tror inte det behövs idag. Så. Nu har vi köken samlade här då. Det som är bra tycker jag med BioLite här, det är att här kan man ju ladda sin mobiltelefon eller lampa eller liknande om man vill. Det är en liten powerbank här. Inte så lätt att få fyr på det här, även fast det är 6 grader plus och torrt idag. Men det har ju för sig regnat och varit blött, och det är blött i marken och det har regnat flera dagar. Men det är tufft. Så att vill man få upp eld direkt, ja då kan det vara knepigt ibland. Så då får man göra så att man plockar med sig bränsle och så får man ha det i ryggsäcken så att det är torrt. Fördelen är att man behöver inte ha så mycket bränsle för att koka upp vatten till exempel. För att koka upp en halv liter vatten så ska jag säga att det här räcker utan problem. Ja, man kan ju använda det här för att göra röksignaler. Uppenbarligen. Nu. Det börjar brinna så försvann röken. Vad kan man säga om vedkök då? Ja, de ryker, luktar. Man blir sotig. Och de kan vara svårtända. Och de kräver konstant uppmärksamhet. Så är det. Fördelen är att bränslet finns i naturen. Man behöver inte bära med sig det. Nackdelen är återigen att det kan vara svårt att tända. Men det finns ju två typer av vedkök i alla fall. Och det är de som man matar uppifrån, toppmatade. Eller frontmatade, som de här tre då. Och jag föredrar den här varianten som är frontmatad. Därför att det är enklare att fylla på bränsle medan man lagar mat. Och det är lättare att hålla koll på elden. Med en sån här toppmatad, då ser man inte lika lätt när veden håller på att ta slut. Och när det är liksom dags att fylla på.
så måste man ta av kokkärlet när man ska lägga i mer ved. Men vill man ha ett vedkök, man behöver inte köpa ett så här. Man kan ta en plåtburk. Man kan ta en lite större konservburk och göra till vedkök. Det är inte någon raketforskning det här på något sätt. De här två köken är ju sån här wood gas stove, så att de eldar ju upp gasen som bildas av veden, den här oförbrända gasen, gengasen. Så det är lite, och vad det egentligen är, det är att det är dubbla väggar här i de här två, och där gengasen går upp och förbränns. Men de här är enklare. Men ett sånt här vedkök duger utmärkt. Jag tycker det är jättebra. Grejen är att man behöver inte ha så mycket ved, och det är koncentrerat precis under kokkärlet. Och det är det som är själva poängen. Det går åt mindre ved, mindre, kortare vedinsamling. Så att, och det går inte åt mer ved än att man kan bära det med sig i ryggsäcken. Det är som två knytnävar ungefär för att koka upp en halv liter vatten, bedömt, när det är plusgrader ute. Och ett sånt här litet vedkök, det är lite minsta laget. Det duger om man ska koka upp en kopp vatten och sådär, typ halv liter. Men här måste man mata in hela tiden för att det ska funka. Det här lite större tycker jag är mer praktiskt, därför att man kan ha ett större kokkärl på, det är stabilare. Och här kan man mata in ganska stora, långa bitar, och det brinner en stund. Man måste inte övervaka det precis hela tiden. Och det här är ju ett mellanting, men av sämre kvalitet. Men det här vedgasköket ifrån Lixada, det brinner väldigt effektivt. Det blir bara lite aska kvar när man har eldat klart i den. Likaså det här, det brinner också väldigt effektivt. Men de är större och klumpigare. Och fördelen med det här är att här laddar man upp powerbanken medan man eldar. Så det är ett termoelektriskt element här i som gör att värmen omvandlas till energi. Det är väldigt praktiskt. Det är ett bra komplement till att ha solcellspanel till exempel. Ja, det var väl ungefär det jag hade att berätta idag om de här vedköken. Jag tänker inte säga något om just de här specifika köken, utan det är mera principerna runt vedkök. Jag tycker det är kul med vedkök. Det är lite charmigt. Men det är ingenting om man inte gillar att bli sotig om fingrarna eller har bråttom och vill ha mat direkt. Då är det bättre att köra med gasol till exempel. Men det kanske är ett sånt läge när bränslen är svåra att få tag på. Och då man vill ha ved, då är det här enda lösningen. Nu börjar det här ta sig faktiskt. Nu brinner det fint i den där. Men nu tänkte jag gå hem faktiskt. Om ni gillar den här videon, ge en tummen upp. Skriv gärna en kommentar nedanför. Har du någon vedkök? Tycker du om att använda det? Skriv gärna. Och prenumerera gärna på kanalen, det kommer bli mycket mer framöver. Ha det bra, hej!